guys know what gonna turn on or what happened? Lol. Det är ett långt avsnitt. Du pratar med ESL-grabbarna, du vet. One sort, and I will give you my bomb. Nej, jag ska aldrig ge dig en bomb. Du kastar ju granaterna på mig istället för att ge mig. Jag frågar liksom, kan du droppa bomben? Kan du ge mig din bomb? Nej, då ska man få en granat på sig. Känns det schysst eller? Han kanske tyckte att du var så jävla ful så han var tvungen att stänga. Only pistol. Första rundan. Oj, kan du komma hem när du vill? Oj, är det en hund som går? Har du fått en ny vän? Sista skottet! Säg för mig! Ja, du får köpa vad du vill. Vad jag vill, okej. Men tack, vad snäll du är. Nej. Business eller? Ser ni inte rörs? Alltså, vilken stor grässtrå, vem fan bryr sig om en jävla grässtrå? Dabblar. Eller grästron, frågar han. Ja, vi har jävligt mycket bass här också. Negger. Du köpte seriöst negger. Du sa det var han ville. Jag vet inte om det var. Det är helt
Jag hann inte ens skymta. Inte bara, det var ingen chansning. Jag såg dig. Alltså du köper nigger. En, två, tre. Jag vill gärna ha en golfbana. Vad rita! Jag sa ju. Men jag har inte alls min bajs. Jag vill ha min bil, Robin. Jag vill ha din bil. Men kan inte jag få din syrra istället? Vad är syrra? Vadå, hon är ju så jävla snygg. Kinder, hon har... Du menar väl Badoo? What the fuck? Tinder för liksom fjortisar som söker knull. Jag tror inte att min syrra söker knull. Nej. Nej. Okej. Okay. Ja. Fan. Fint svar. Så jävla vackert. Fy fan, jag dör. Jag dör av vilken äcklig du gjorde. Sådär. Men då ska jag fan hitta din syrra på Tinder. What? Lol? Jag vill lägga den jävla smoke. Alltså det är roligt. Alla som lägger smoke, de springer efter 3 sekunder. Så jag har fått in det där i huvudet. Efter 3 sekunder på skjuter man. Only pistol. Pistol Sus ingår, bara så vet. Som att det är en slags pistol. Nej, vi kör inte komp. Vad fan snackar du för skit? Ja, vi kör komp. Vi kör middle mirage. Du är en jävla hora. Fuck, vad rädd jag blir. Jag skrämde Oscar. Jag känner mig stolt. Nu ska du snatta. Fan. Hungrig och snattar. Jolo side. Akta, så det inte finns mask i dem. Cigarr? Kolla. Cigarrväxt. Vad är en cigarrväxt? Snälla, berätta. Åh, men vad är en cigarrväxt? Någon är sådär rasist. Rasist. Bruna på pinne. Jävla rasist. Vem är rasist? Brune är bruna på pinnar. Det sa jag inte. Det sa du visst. Brune. Alltså jag har 2 HP. Alltså. 3 timmar kvar till klockan 8.
Japp. Nu ska han bli kriminell också. Han ska bli kriminell på dagis. Och leka med leksaker. Only pistol. Ta upp en digel i slow motion och inspektera den. Det ser så jävla coolt ut. Jag vet inte vad du snackar om så. Säger att du har en batteri som måste hålla, eller va? What? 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 Nej, vi gör så jävla episka skott. Kör ditt bästa, jag vill köra mitt bästa. Du är en jävla McDonalds. Då är det en rätt ställe att köra på. Nej men din tjej syrra, alltså din syrra. Hon är McDonalds för mig. Kukstar? Alltså du suger. Nej, inte du. Jag suger. Gud, rätt motherfucker. Vad sa du, sa du? Vad sa du, sa du, sa du? Ja. Okej. Okay. Hej. Nästa månad. Japp. Fuck. Det går bra. Nu ska jag läsa boken för femte gången. Jag läste ut den 4 gånger. Du måste läsa boken, ja. Ja. Och du måste ha minst 65 rätt. Av 70. Av 70.
Ja. Oh fuck. Är du taggad? Nej. Ska du inte hälsa på Jesus? Alltså, i den här videon så kommer man höra honom sitta och snacka om psykiska grejer hela jävla tiden bara. Det är precis det där vi ville se. Ja, jag kommer inte klippa ett skit. Då undrar jag hur lång den här videon kommer bli. Ska du ladda ner videon på dig? Nej, jag vill inte ha någon video på dig. Går du till Irsta, sa du det? Vad fan ska du göra ut i Ingelsta? Oskar, du, Oskar frågar vad fan du ska göra i Ingelsta. Ja, men vad fan är det nu en hel del skitjobb? Men vad ska du göra där? Är det ens öppet? Är det öppet? Är det ens öppet? 24-7. 24-7. Igen? Jaha, jag trodde det var en vanlig pistol. Okej, okay, du vill ha hardcore. Okej, okay. Då ska du få det. Det blir två stycken som sitter med allt då. Nej, du kör inte sånt. Jag kör med A, så är du dum i huvudet, eller? Jag är inte Lukas. Ofta att han prickar i två gånger. Ja. Oh nej, jag missade. Ja. Jag önskar jag kunde, men då skulle han sno min dator och döda mig. Det är nice. Men jag vill ha din syrra. Acceptera. Så missade jag. Jobbigt om din syrra skulle titta på den här videon och så sitter jag nu och säger att jag vill följa din syrra. Och så kommer hon och så skriver hon på Instagram bara, jag vet att du vill ha mig. Bara, ja, stämmer det? Ja. Hur gammal är du? Ja. Varför frågar du inte om lift? Varför frågar du inte om lift? Lift! Alltså det här är svårt. Jag har en grej på så jag ser inte dig eller mig. Ofta? Hur fan kunde jag ta en där men inte förra? Va? Smoke. Jag är nere i diket, hjälp! Hjälp!
Ja, det är så fan. Nej, så missar jag. Ja, jag hörde inte ens att du sköt. Jaha. Easy. Det här går smaka. Ja. Nej, 40 år senare. Ja. Åh, oh, vem vågar trampa på min bro? Alltså jag gillar att gå fram och dö av det. Snacka om 100% renköp. Oj. Alltså, jag kör sämst jävla vapen. Vad kör du? Nej. Oh. Du skämtar. Jag köpte fel. Alltså, du kan vinna för jag suger hästkuk med den här. Det tror jag faktiskt inte. Ja. Det hade sex åker. Jag är 08, så håll käften. Jag är 08, jag kommer från Stockholm. Vad fan? Jag är inte från Stockholm. Du säger till henne att jag kommer hem till henne, även om hon vill eller inte. Jag kommer stå där, nej, lyssna. Jag kommer stå där och säga, hello, it's me, Trenicevi. Ja. Nej, han pikar och dog. Han pikar ju mig. Vad fan, man brukar dö då. Okej. Jag tror jag hör igen. Det känns inte som att jag kommer komma fram. Okej. Det där var en miss. Jag missar med. Ja, men egentligen borde jag ha missat dig, för jag sköt inte ens på dig. Ja, det är det jag har sagt. Nej, så missade jag den. Skotthål i väggen. Jag är så jävla död. Du vet att det är olagligt att gå på motorvägen. Vad fan är han ute och gå här? Han är ute och går på motorvägen. Jag tror att det är stället där det ser ut. Ska du ner mat till köttfärs? Det är värsta myten. Nej, tyvärr, jag gör inte det. Only scout, no scope. Only scout, no scope. Ja, vi. Jag har förstått. Ja, för fan! Oh, no, skull. Ja. Jag är så jävla död! Oh ja, du är död, det är inget nytt. Damn. Så hoppade jag precis när du kör. Only scout, no scope, only. Han frågar en fågel om skjuts. Hoppa ut! Åh, oh, det är så synd om dig. Du har inte ätit McDonalds. Jag har inte ätit McDonalds på två år. Förlåt. Förlåt, jag ljög där. Jag åt det förra gången jag var hos min pappa. Två gånger då. Nej, tre gånger då. Tja! Oj! Jag tar din scout. Nu måste du döda mig. 8 runder. Okej, ja. Du
du hittar inte vägen. Nej, såklart att du hittar vägen. Oh, jävlar. Håll käften, jag kan inte fokusera mig. Ja. Jag vet. Jag finns här. Ja, men vad fan? Men ring till någon då. Ring till någon då. Ring till din mamma. Ja. Alltså, ring till din mamma och... Nej, ring till din mamma och...